Ja, vad är dina tankar nu? Alltså, vi är med och sätter en norm, en standard nu för den franska bjären. Det här är första gången det prövas. Och så som vi behandlar andra nu kan vi förvänta oss att andra behandlar oss i händelse av en kris eller en krigssituation. Och då tycker jag att det här är för lågt, det här är för otillräckligt. Men på vilket sätt är det för otillräckligt? Ja, jag tror att man skulle ha gjort mer. Nu är det huvudinnehållet är att man kommer att ha taktiskt transportflyg. Det har jag i grunden inget emot. Men jag tror att försvarsministern har själv pratat om att man ska ha militär substans. Då tycker jag det skulle kunna vara ett större innehåll. Det här paketet är så pass litet så man behöver inte ens gå till riksdagen för att fråga om lov för det. Utan det här kan regeringen själv fatta beslut om. Och det gör också att mycket av innehållet är sånt så att det hade man kunnat berätta om redan för några veckor sedan. Så att utöver att det är för lite och för otillräckligt så tycker jag också att det är senfärdigt. Ni har ju haft samtal med regeringen. Trodde du att ni skulle vara närmare varandra? Min ambition har varit att hitta en bred överenskommelse just därför att det är så viktigt att vi sätter en norm. Och då vill jag att den skulle ha varit tillräckligt stor och ambitiös just så att vi själva vet att i händelse av kris eller krig, om vi skulle behöva vänners hjälp, ja då ska vi ha varit med och satt en norm som är tillräckligt stor. Det tycker jag inte att vi gör nu. Och därför beklagar jag det. Det hade varit bra med en bredare överenskommelse. Det har inte regeringen förmått att kunna medverka till. Du är besviken idag? Jag tycker det är tråkigt för Sverige och det gör mig orolig och bekymrad. Menar du att Sverige då, om Sverige behöver hjälp, att vi inte kan vänta oss samma hjälp i och med det här beslutet? Nej, men nu sätter vi en norm i alla fall. Och hade vi varit en annan norm, hade vi haft mer innehåll, ja då hade vi också med större tydlighet och kraft kunnat säga att titta, det här gjorde vi då när ni behövde hjälp. Nu behöver vi hjälp och då kan man förvänta sig att det hade varit i samma breda omfattning. Och det blir inte så nu och det beklagar jag och det gör jag för Sveriges skull.